Vem är du? Jag är morgondagen. Morgondagen? Ja, din morgondag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Nåja, det är väl ingenting att skämmas över. Vänta ett ögonblick. Du spelar schack, inte sant? Hur vet du det? Det gör alla pensionärer. Jag sätter på kaféer och i parker. Jo, jag är en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag.